God morgon internet! En sak idag nummer 483, det är den 16 februari 2024 och eh, jag har äntligen fått bekräftat, tack vare Sam Altman, att jag är en människa. Och inte bara det, utan att jag är en unik människa. Eh, den här Blade Runner-liknande upplevelsen ska jag snart berätta lite grann mer om, liksom vad det handlar om. Men jag måste ju först nämna Sora som är en eh, videogenererings AI-modell som släpptes, eller släpptes, men presenterades av eh, OpenAI igår. Eh, folk fick på X skriva in till Sam Altman vilka prompter de ville och sen så genererade han videos åt dem. Det här är ju fortfarande, alltså det är helt fantastiskt det det levererar. Om vi så konstaterar att det bara har gått ett år sedan de här fruktansvärda eh, käkar videosarna och så vidare, så är det helt fantastiskt hur, hur snabbt det har gått med, med video-AI och hur långt vi har kommit. Eh, och, och även om man kan se felen och, och bristerna där idag, om man letar, så är det bra nog för att lura den som inte letar och det behöver vi fundera på. Eh, jag tycker också det är två saker som MKBHT Marcus Brown Lee, tog upp eh, väldigt tydligt i sin i sin recension eller i sin presentation av det här, det var att 1. Det har bara gått ett år sedan videogenererad, AI-genererad video var fruktansvärt dålig. Och två, Det här är det sämsta det någonsin kommer att bli från och med nu. Och det här gäller ju, det är två saker som gäller all AI-teknik idag egentligen, hur snabbt det går. Det andra som jag vill nämna det är Gemini Pro 1.5 som Google släppte lite filmer på igår. Och nu, nu, nu tror jag, nu är det ju sådana här demos här igen då i kontrollerad miljö och så vidare. Men, men man gör nog inte om misstaget och fejkar det här för hårt. Utan det här är förmodligen precis vad modellen klarar av och man är också noga med att tala om att det fortfarande finns brister och så vidare. Men poängen med Gemini Pro 1.5 det är att den klarar eh, tokens upp till en miljon tokens. Alltså det är det är enormt mycket data du kan hälla in i den här. Och det visar man då bland annat genom att man häller in en Buster Keaton-film och man häller in hela transcript från Apollo, eh, eh, månlandningen och, och, och sen gör man en massa saker med det. Och, och utöver då att det här är fantastiskt och att kontextfönstret ökar, så är det en sak till som blir väldigt tydligt för mig. För att en del av de frågorna, prompterna som de, som de levererar här, det, det tar upp till 60 sekunder innan man får svaret tillbaka. Och det där är ju någonting som jag kommer ihåg från datoriserandets barndom, liksom. när, när saker och ting, man satt och väntade på datorn. Och Det är vi ju verkligen inte vana vid. Vi har börjat känna lite grann av det. ChatGPT och de andra textbaserade och bildbaserade AI-modellerna, de tar lite tid på sig att leverera. Men tänk att sitta och vänta en minut på att en dator ska leverera någonting tillbaka till dig. Det kommer naturligtvis att gå snabbare framöver, men det är någonting i det där som jag tycker är häftigt. Men eh, jag är för tillfället i Berlin och eh, Tyskland är otippat nog en av de länder i världen där eh, Orb får lov att förekomma. Och det är alltså Sam Altman som har startat ett företag som heter, eh, vad heter det nu egentligen? Det heter någonting med Humanity. Anyways, eh, de har i alla fall ett par olika koncept. Som, eh, det finns en kryptovaluta i det, den tänker jag inte prata om för den tycker jag inte är intressant, även om de tycker det. Och, och vi måste vara jätteförsiktiga med kryptovalutor överhuvudtaget. Och nu känner jag att jag svävar iväg. Grejen är att vad det egentligen handlar om, det är att man kan bli, eh, man, man kan bli identifierad som människa genom att man tittar in i en orb som kollar ditt iris och lite grann så här. Eh, plus att det står en mänsklig operatör bredvid och också kan verifiera att du är människa. Man får sådana Blade Runner-vibbar så det är intressant. Men den kan också konstatera att du är en unik människa, för vår Iris är ju unik. Och när du väl har gjort den här processen en gång så finns du i det här World ID-systemet. Jag ska posta bilder sen på, på hur mitt pass ser ut så att säga. Och World ID-systemet vet ingenting mer om dig än att du är en unik människa. Så att i grunden så finns det liksom, det finns ingen ålder där, det finns ingen, eh, inga namn, det finns inga, inga var, var du bor någonstans, det finns ingen nationalitet och så vidare. Utan det enda systemet gör, det är att det identifierar dig som ett, en människa och två, en unik människa. Och det här är, eh, det, det, det ställer till huvudet på mig det här också. Alltså vi är tre miljoner människor nu över världen som har gått igenom den här processen och tittat in i Orben. Och jag kommer att prata mer om detta sen, men det här fick ju då bli lite stökigt. Va? Och, och det är mycket stökigt i huvudet nu, men det här är i alla fall tre saker idag. Och så ses vi på måndag igen.